idag så är vi... Vem är vi hos idag? Packa. Ja, du har fått paket. Men vem är vi hos? Vem bor här? Mommo. Mommo bor här. Så idag ska vi grilla lite. Och leka. Ni har fått massa... Ni har fått massa nya leksaker. Ska du visa vad du har fått för leksaker? Den har... Vad är det där för någonting då? Ford. Vad har du med sånt då? Oh, du har fått en apelsin igen. Får mamma smaka? Mamma, ska du äta? Så veckans fråga till den här veckan är vad ens bästa byta blöja tips är när man är på språng. Och eftersom att vi reser mycket och mycket på utflykter och sånt där, så vårt absolut bästa tips är, nu har jag inte Estelle blöja, men jag tänker när hon var liten och hur vi gör nu till Leon. Det går inte upp med den här. Det är att man har såna där engångsunderlägg. För vissa ställen, särskilt om man är utomlands, har inte alltid skötbord. Så då har vi lagt de där på golvet så man kan byta blöja. Det är vårt absolut bästa tips, eller hur Stelly? Mm. Fast nu har inte du blöja. Mm. Varför har inte du det? Anki. Anki? Nej, men du är ju en stor tjej. Så du behöver inte ha blöja. Anki. Men vad ska du göra, Stelly? Och gå in och bajsa då. Hej då. Vad gör du, Leon? Oh, vad mycket mat du har. Mm. Vad gott. Wow! Kan du stå på mammas spake? Nej. Vad är det där? Det där är vegetariskt och där är det vanligt. Och sen är det lite halloumi där och där är det grönsaker. Oh! Är mamma duktig? Gud, vad duktig du är, Rebecka. Ja. Wow. Vattnar du? Ja. Åh, då blir blommorna jätteglada. En bira. Ska du inte vattna någon annan blomma? Jag vill gärna ha en. Ja. Vill du ha mer vatten? Mer vatten? Ja. Fråga mamma. Nu avslutar vi den här videon 2 dagar senare. Vart är du på väg nu då? Ja, till dagis, till förskolan. Ska vi berätta våra sommarplaner? Vad ska du göra i sommar? Dagis. Vi ska åka till Parken Zoo igen. Åka till Tyskland, till Homa. Sen planerar vi kanske åka till en varm, till ett varmt land också. Men vi får kolla hur det blir. Okej, hejdå. Vad har ni för sommarplaner? Kommentera gärna här under. Ja. Glöm inte att kommentera vad ni vill ha till nästa veckas fråga. Glöm inte att gilla det här klippet och prenumerera på familj vecka. Så ses vi nästa vecka igen. Hej då!